som vuxna män. Sånt jävla slit var och alla har på känn att det ska hända något. Och det är nog ett brott, för alla människor vill ju ha något gott. Det är ju fredag kväll, och då så är man snäll. Systemet klockan fem innan man stack hem. Ner i duschen sen, där var jag för festen. Sånt jävla stil var alla har på sig att du ska göra.